buscar la Nixmes. Has que buscar la Nixmes. Reta no tú. No. Oh, da hätten wir Joghurt. Da hätten wir Joghurt. Orlando. Är det din nyckel? Ja. Nej.
han inte går iväg med fel väska igen. Jag behöver ha banken och hålla koll på honom. Om inte han var här i två år. Ja, men precis. Men det är ändå bra att skynda sig. Eller hur? Thank you.